Tycker du att det verkar krångligt att komma igång med arbetet med tillgänglighet? Med den här utbildningen så vill vi ge inspiration och kunskap till det arbetet. Vi vill också ge metoder och checklistor som gör jobbet enklare. Vi som gör utbildningen är Per Skedung och Andreas Backel. Och vi har arbetat i över 10 år med tillgänglighet för personer med funktionsnedsättning. Välkommen till kursen.